Det är ganska enkelt att spela in röst till PowerPoint. Och jag ska strax visa, men innan jag visar så ska jag tala om att det här kräver att du har programmet PowerPoint installerat på din dator. Än så länge fungerar det inte att göra i PowerPoint online. Jag har gjort en PowerPoint och jag har också förberett mig lite genom att gå in i anteckningsfältet och skriva lite manus eller stödord till varje bild. För de kommer jag ha nytta av sen. Jag har PowerPoint installerat på en dator med Windows. Det kommer att se nästan exakt likadant ut på en Mac, men det är en del små detaljer som skiljer. Och jag ska försöka komma ihåg att kommentera dem när jag kommer till de ställena. På en dator med Windows så finns det flera olika ställen att komma igång med inspelningen. Jag har knappen Spela in här uppe i hörnan. Jag har den nya fliken Spela in. Men jag kommer att välja att gå via fliken Bildspel. Den vägen funkar även på en Mac. Och här hittar jag den stora knappen för att spela in. Och om jag vill kan jag klicka på neråtpilen här och välja om jag vill börja från början eller från aktuell bild. Jag väljer från början. Och nu är jag inne i inspelningsläget. Och som du ser så visas även bilden från min webbkamera. Den kan jag plocka bort ifall jag vill genom att sträcka över kameran här. Men jag tänker att jag vill spela in med kamera och sen kommer jag istället att plocka bort den för några bilder. Och det kommer jag visa lite senare. Däremot så skulle jag ju väldigt gärna vilja ha en lite suddigare bakgrund. Och på Windows så väljer jag det här nere. Och väljer att jag vill ha oskarp bakgrund. På en Mac är det uppe på kameraknappen. Och eftersom att det är så att jag på den här datorn har både inbyggd mikrofon och ett headset som jag har kopplat in, så vill jag också kontrollera så att det är rätt ljudenhet som används. Och då klickar jag här på prickarna och sen så kontrollerar jag att det är rätt mikrofon som är vald. Det här inspelningsläget finns på både Windows och Mac, där jag ser den bild som jag just nu spelar in i mitten och i kanten ser jag nästa bild och mina anteckningar. På Windows finns det ett inspelningsläge till och det har jag blivit väldigt förtjust i. Jag hittar det här nere genom att välja vyn teleprompter. Och då ser du att förändringen är att nu får jag mina anteckningar här uppe på skärmen. Vilket gör det lite lättare att komma ihåg och titta in i kameran ganska ofta. Men nu har jag pratat klart. Nu ska jag börja min inspelning. Och det är ju ganska lätt att begripa hur man ska göra det. Det är bara att klicka på den stora röda knappen. Och när den har räknat ner så börjar jag att prata till mina bilder. Och jag berättar det jag ska säga om den här bilden. Och sen när jag är färdig så går jag ner och växlar till nästa bild. Och sen så säger jag lite kloka och bra saker om de här staplarna som jag har gjort. Och vad de innebär för någonting. Och när jag nu ska växla till nästa bild så tänker jag på att jag ska vara tyst precis när jag byter bild. Det funkar nämligen så att ljuden spelas in ett ljud till varje bild. Och det är väldigt praktiskt för det innebär ju också att jag kan gå tillbaka senare och faktiskt bara ta om ljudet på en viss bild. Men jag känner mig så säker så jag går bara vidare till sista sidan i min presentation. Och så säger jag någonting klokt om den också. Och sen går jag upp till den stora röda knappen och stoppar inspelningen. Och om jag nu vill titta igenom det jag har spelat in så tar jag och väljer att gå tillbaka till den första bilden. Och sen kan jag helt enkelt spela upp och se och lyssna på mig själv. Är det någonting nu som jag tycker är helt fel så att jag vill ta om en viss bild så ställer jag mig på den bilden. Och sen kan jag välja här att jag vill spela in igen just på denna bilden. Men om jag är helt nöjd med hela inspelningen och inte vill förändra någonting så är det på Windows så att jag har en exportera-knapp här uppe som gör att jag direkt kan exportera min film med standardinställningar. Men jag lovar dig att visa också lite hur man ändrar så jag tar och trycker istället här där det står redigera. Så kommer jag tillbaka till PowerPoint. När jag spelar in så lägger sig videobilden längst ner till höger. Men nu när jag är i PowerPoints redigeringsläge så kan jag lägga videobilden precis där jag tycker att den passar. Jag kanske till exempel vill ha den här. Och jag kan också förändra vilken form det ska vara på videobilden. Till exempel välja att jag vill ha en elliptisk videobild istället.
Och för att det inte ska bli för stökigt för de som sen tittar på min film så väljer jag att göra likadant för alla bilder. Om det är någon bild där jag inte vill ha videobild alls så tar jag den bara och drar ut den utanför själva bilden. Då kommer den att bli osynlig men man kommer fortfarande att höra vad jag säger. Och i och med att jag är i PowerPoint-redigeringsläge så kan jag också ändra helt andra saker. Jag råkade lägga märke till att jag hade stavat fel här så det är bara att gå in där och rätta till stavningen. Och jag kan även göra större redigeringar. Om jag till exempel kommer på att det skulle passa bättre med ett annat färgschema för hela presentationen. Men nu kommer det riktigt viktiga och det är ju att jag ska exportera den här som en film. Och det är viktigt för att alla andra ska kunna ta del av min inspelning. Innan jag exporterar som film så kommer jag dock att välja att spara den som en PowerPoint. Och det gör jag ifall jag skulle vilja gå tillbaka senare och ändra någonting i den. För då är det mycket, mycket, mycket enklare att jobba i PowerPoint-formatet. Så jag tar och börjar med att välja faktiskt arkivspara som. Och sen så kallar jag denna för diagram och figurer med video. Och spara den. Så. Och sen så ska jag gå över för att spara den som film. Och då tar jag och går upp till arkiv och så väljer jag att jag vill exportera och att jag vill skapa en video. Och de standardinställningar som PowerPoint föreslår, de funkar alldeles utmärkt. Men om du skulle få problem med att dina inspelningar blir alldeles för stora filer så är det här du går in och väljer en lite mindre storlek. Och jag brukar nog oftast välja den här som heter HD720. Det brukar bli bra filmer ändå och det blir lite mindre filstorlek. De övriga inställningarna rör jag inte, utan nu klickar jag bara på skapa video. Och sen får jag tala om vad den ska heta. Och jag tar ett lite annorlunda namn nu så att det blir lättare för mig att skilja på vilket som är PowerPointen och vilket som är den riktiga filmen. Jag tar och kallar den här för film. Och så väljer jag var någonstans på datorn jag vill spara den. Och så klickar jag på exportera. Och då ser jag här längst ner på skärmen att PowerPoint håller på att räkna om det här från en PowerPoint-presentation till en film. Och nu behöver jag vänta tills den här mätaren har kommit ända till slutet. För då är min film helt färdig. Så jag tar en kopp kaffe så länge.